Jag blir som en ångvält. Det är bara jag som räknas och ingenting annat. Jag får faser av hypomani. Toppar som inte riktigt vill lägga sig utan de kan pågå under flera dagar och flera veckor. Det kan hända att jag förstör relationer under de perioderna för att det är bara jag som räknas. Allt ljus ska vara på mig och ingen annan. Efter de här topparna så blir det oftast en väldigt nedåtgående spiral. Jag går runt och gömmer mig när jag mår som sämst. Jag tappar vikt. Jag är som ett vandrande skelett som bara vill bort från människor. För cirka 7 år sedan då försökte jag hoppa från 8:e våningen. Och för att komma ihåg att det här inte är en lösning så har jag valt att tatuera in den här snaran på armen. Tack vare hjärnforskningen så har man hittat en medicin som jag kan ta som gör mig stabil. Jag har kommit en bra bit på vägen, men det är en väldigt lång bit kvar. Din gåva är viktig.